Bra, då ska vi gå in i den taktiska vägledningen, alltså del två i vår vägledning som har målgrupp, personal som arbetar inom beslutsdomänerna systemledning och insatsledning. Den innehåller mycket operativa och taktiska överväganden, betonar vikten av att inleda insatsen brett och resursstarkt och i samverkan med andra aktörer så att man hjälps åt helt enkelt. Beslutsmodellen är alltså anpassad för händelser med gasfordon kan man säga. Mm. Ja Mattias, om vi börjar den här processen då i den taktiska delen, vad är den första fasen? Ja, vi har totalt innehåller den här modellen 8 faser. Mm. Och vi täcker in hela spannet då både innan en olycka, alltså förberedelser och olika typer av aktivitet som behöver ske innan en händelse inträffar, under insatsen och avslut och efterarbete. Så första fasen är just förberedelser. Det vill säga att man, här ger vi lite tips om hur man kan göra en kunskapsuppbyggnad. Vilken utrustning som man kan behöva, vilken typ av resurser som kan behövas i samband med sådana här händelser. Tips för planering inför den här typen av händelser. Man ska ta fram egna operativa rutiner till exempel. Ja. Likaså utbildning och övning, vad man kan tänka på i de sammanhangen. Ja. Ett tips som vi delar med oss av här är just att kanske besöka ett företag som har gasfordon och titta på hur gasfordonssystemet ser ut när det är under service och alla skyddskåpor och grejer är bortplockade så att man får en förståelse för hur ventiler och ledningar och tankar ser ut. Just ditt insatsområde, ja. Precis. Ja. Mm. För annars är det ganska allmänt hållet. Mm. Ja. Ja, intressant. Sen då, det går ett larm. Man har gjort förberedelser och man har larmplaner och man har instruktioner och utbildning. Vad ska man tänka på under det? Utlarmning och framkörning? Ja, dels handlar det om att försöka få information om drivmedel på det här fordonet. Det kan ju, man behöver ju få vetskap om det är ett gasfordon man är larmad till. Det är ju jätteviktigt. Och när man väl vet om det är ett gasfordon så är det ju också väldigt värdefullt att veta vilken gas det är. Mm. Så att försök att få fram information kring fordonet så mycket som möjligt. Det underlättar för det blir ett väldigt viktigt ingångsvärde i hela insatsen och den riskbedömning som behöver göras. Ja, för larmen är väl i regel trafikolycka eller brand i fordon? Så ser det nog ofta ut, ja. Precis. Mm. Ja, då behöver man ha mer info. Och sen handlar det mycket om att larma ut rätt resurser. Och erfarenheten från de här händelserna som vi har tittat närmare på visar att det går åt ganska mycket räddningsresurser vid den här typen av händelser. Och inte minst också då högre befälsresurser ute på skadeplats. Ja, så att man larmar på ordentligt med resurser och kanske hellre ta till lite för mycket och kunna backa hem om man ser att det här inte är så allvarlig händelse. Ja, för det kan ju ofta vara lång framkörning och problemet här är ju också att man behöver ju komma kanske då med vinden i ryggen. Man kanske inte kan köra fram normalt riktigt till den här händelsen då, va? Man behöver ta hänsyn till sådana saker också då. Ja, just det. Och ni i Storgöteborg, ni har lite resurser på plats som kan titta i vägkameror och i tunnelkameror och styra fläktar i ventilation i tunnlar och sånt, eller? Ja, om vi pratar Göteborg. Vi är ju större räddningsregion då, men Göteborg till exempel. För det första så har vi en ledningscentral som har en hel del resurser och ett nära samarbete med Trafikverket och få tillgång till alla kameror skickade till oss så vi kan ha live-se då från broar och stora trafikleder och framförallt då kanske tunnlar också. Ni ser regnummer med den upplösningen? Ja, det är inte alltid, men det finns möjlighet till det i alla fall, absolut. Ja. Och jag har följt händelser själv med rökutveckling från gasbuss i tunnel som vi följde. Och som tur var så valde den att köra ut och så i slutändan så var det inte heller ens någon insats av det. Ja, men så det kan vi göra. Och då kan vi ni stoppar då utryckningen i fel riktning och så vidare som kan gå mot ett utblås ifrån en tunnel så det inte kör in i ett gasmoln? Vi har ju en speciell larmrutin för just tunnlar, ja. Hur vi agerar. Att komma in i friskt rör och, eller odrabbat rör och sådär. Ja, och vi kan också styra ventilation. Så intressant. Mm.
Ja, ja men vi har ju resurser på rull. Mm. Någonting händer sen, Mattias. Ja, framkomst och omedelbara åtgärder är fas 3. Mm. Och här är det ofta viktigt då att man inte kör för nära händelsen. Kommer för långt fram. Så att tidigt kanske användas av brytpunkt eller halvhalt. Och var lite försiktig så att säga, när man närmar sig en sån här händelse. Mm. För som vi har tittat på tidigare så är det ju ganska stora riskavstånd. Mm. Gäller att man har rätt resurser, rätt skyddsutrustning innan man liksom kommer för nära de här fordonen då som är olycksdrabbade. Mm. Och viktigt också att tänka på fordonsplacering. Det är så att man inte kommer för nära. Till exempel om man nu kommer nära en buss som brinner och jetflammorna fortfarande inte har, alltså tryckutjämningsanordningen har inte löst ut och inga jetflammor, men det kan ju väldigt snabbt förändra sig då. Va? Mm. Vill man inte ha brandbilar som står för nära. Mm. Sen kan det också vara så att man behöver ta hänsyn till att ha andra resurser. Höjdfordon kan faktiskt vara väldigt värdefullt i den här typen av insatser. Mm. Och då ska det finnas utrymme för dem eller tankbilar som man kanske backar mot ett brinnande gasfordon eller någonting. Då. Mm. Så fordonsplacering är viktigt. Läsa olyckan, riskbedömning naturligtvis och ge relevanta lägesrapporter tillbaka till bakre ledning här. Mm. Och ankommande resurser är jätteviktigt också här då. Ja, just det. Man öppnar ju ganska resursstarkt så att det står ju snart ganska mycket resurser på en brytpunkt. Som behöver få uppdrag här nu i insatsområdet. Mm. Mm. Hur ska man göra nu då när man ska resurssätta den här insatsen? Vi har pratat lite grann om den taktiska planeringen här som fas 4 då. Det skapar en bild av möjliga åtgärder utifrån de resurser man kan få in. Mm. Och sen också vilken taktisk inriktning. Vi pratar om offensiv insats eller defensiv insats. Mm. Och det beror väldigt mycket på om gastankarna är påverkade av branden eller inte. Om det nu är en brandsituation här då. Om gastankarna är påverkade så rekommenderar vi i normalfallet en defensiv insats. För då har vi ganska stora risker förknippade med tryckkärlsexplosion och jetflammor. Mm. Är gastankarna inte påverkade så kan vi göra mycket mer offensiv insats. Och kan vi då slå ner en brand i ett väldigt tidigt skede så har vi ju undanröjt väldigt stora problem senare. Mm. Mindre avspärrningar, snabbare räddningsinsats, mindre samhällsstörningar. Just det. Ett exempel där är ju till exempel då om vi har, när vi kommer fram med begränsade resurser, första enhet på plats. Har vi inte än påverkade tankar så kanske det är bättre att fokusera på att de förblir opåverkade. Precis. Än att göra det som annars är det mest viktigaste och det första man vill göra med avspärrning och utrymning. Mm. Så det är det vi menar med offensiv. Ja, att vara väldigt offensiv på själva källan för att inte situationen ska förvärras. Precis. Mm. Och resurserna räcker ju inte alltid till att göra en utrymning, evakuering av de här stora områdena heller. Så att göra den offensiva insatsen kanske är det enda sättet att rädda liv på människor. Mm. Och märker man att det inte går att göra en offensiv insats här, då är det ju jätteviktigt att man tidigt spärrar av, utrymmer riskområdena här. För det är ju också ett väldigt viktigt sätt att rädda liv på här. Mm. Ja, just det. Mm. Ja, men vi går vidare. Sen har man en plan. Hur ska man implementera den? Ja, precis. Det handlar ju dels om att göra en ordentlig zonindelning av, som vi pratade om tidigare. Mm. Förbjudet område i de fall där är en viktig del och sen het och varm zon och eventuellt kall zon också då. Mm. Göra de avspärrningar, skyddsutrustning, restriktioner som behövs. Man behöver samverka, man behöver lägga upp en plan för vilka steg vi gör och vilken ordning. Och så att man liksom kan se att man kommer i mål med insatsen här så småningom. Då. Ja, just det. Och tydliggöra för alla aktörer inblandade vad det är för någonting som gäller på den här skadeplatsen. Precis. Mm. Både risker, restriktioner men också mål med insatser är ju jätteviktigt att förmedla ut till alla. Ja, just det. Media som aktör, hur hanterar man dem i till exempel i din insatsområde, Peter? Det beror ju lite grann på. Vi ser det som en viktig del förstås att finnas tillgängliga för media. Mm. Sen är det ibland då en prioriteringsfråga och ibland
hinns det ju inte med. Det finns så viktiga och akuta behov av åtgärder och beslut som behöver tas. Så vi får helt enkelt ägna oss annat ett tag. Men här så tar vi också upp att i vissa situationer skulle man kunna nyttja media som informationsbärare av vår information som vi vill ska komma ut. Och det är ju mer situationer som inte är så väldigt snabba eller korta tidsskalor utan kanske lite längre, så kanske vi kan få bättre förståelse för avspärrningar, förståelse för vad som är farligt och var det är farligt. Ja, just det. VMA, viktigt meddelande till allmänheten, är inte det ett användbart verktyg här också? Jo, verkligen. Och det är ju det korta tidsskalan då. Mm. Så när det är farligt och väldigt bråttom så är det ju VMA-systemet vi ska nyttja. Absolut. Intressant. Vi implementerar det här, vi sprider till alla aktörer som kan riskera skada som någonting skulle hända som är farligt. Sen har vi en insats som löper över tid och ibland ganska lång tid, Mattias. Mm. Hur gör vi nu? Ja, det är ju viktigt att man följer upp vad som sker med, så att säga, olyckan. Mm. Är den dynamisk eller är den statisk? Ser vi att situationen förvärras eller går det till så att säga, ett lugnare, mer säkert läge, olyckan? Och då måste vi också anpassa våra resurser och åtgärder utifrån det här då. Men som vi var inne på tidigare, ofta bör man ta höjd för att det kan bli ganska långvariga insatser. Men det här, och att man också då skapar uthållighet för det. Att man möjliggör att kunna genomföra insatser även över tid. Det är en viktig del i detta. Eller att man kanske behöver göra någon skärpning i någon fas av hanteringen. Där man behöver vara extra noga kanske med att inga obehöriga kommer in i något farligt område. Uthållighet har vi pratat om också när det blir långvariga händelser. Och mycket folk som behövs för bevakning av denna långa omkrets som en stort riskavstånd innebär. Avslut då. Hur ska vi tänka där? Ja, det är ju svårt att veta, som vi varit inne på förut, om tankarna är verkligen tomma på gas. Men vi behöver ju så långt det är möjligt säkerställa att vi inte har kvarvarande risker. Och hur gör man då, Erik? Ja, vi har ju lite olika varianter på det här. Men jag tycker att den här modellen som du berättar lite grann om från Storgöteborg, när ni har någon form av ansvarig aktör som skriftligt måste lämna ett intyg att det här gassystemet är tömt, det kan vara ett bra sätt som jag ser det. Och det är också det vi har tagit lite grann fasta på i vår vägledning här. Det var skrivet att det är lämpligt att ansvarig aktör som undersökt eller tömt gassystemet utfärdar ett skriftligt intyg på att gassystemet är säkert att hantera och att fordon kan bärgas bort. Precis, man kan ju kommentera. Ja, man kan ju resonera lite så att det är ju en signalsändning på att man kan ju behöva låta att avslut ta rätt så lång tid ibland och involvera flera aktörer och ta in flera aspekter på ett avslut. Så att budskapet här är väl att inte skynda med avslutet utan tänka igenom det noggrant, behandla det och ta diskussioner med många berörda. Och att det kan vara skriftligt, även om det inte betyder något juridiskt, så tror jag det betyder någonting i den mänskliga kontakten. Att vi signalerar att vi vill att ni ska var väldigt säkra på det ni säger till oss. För att det är vi som står med. Så länge man har räddningstjänst. Det är räddningsledare. Och vi har arbetsmiljöansvaret för vårt uppdrag då. Ja, vi vill ju inte att en räddningsinsats ska leda till att vi behöver åka ut en gång till på en räddningsinsats någon annanstans där människor har kommit till skada. Så det är viktigt att vi gör ett bra avslut här så att vi inte ställer till det någon annanstans. Och jätteviktigt också att man då informerar de som kommer att ta hand om det här fordonet efteråt. Så att de vet vad det är som har hänt med fordonet, vilka eventuella risker som skulle kunna finnas och hur man liksom ska hantera det här på ett så klokt sätt som möjligt. Ja, men det är bra. Okej, man har fattat ett beslut om avslut av räddningsinsats och man hamnar i den här fasen åtgärder efter räddningsinsats som egentligen är ditt specialområde, Mattias. Kan du utveckla lite? Ja, även efter insatsen så finns det ju en del åtgärder som man måste vidta. Räddningstjänsten har ju skyldighet att undersöka och dokumentera olyckor och räddningsinsatser. Och eftersom de här
olyckorna, den här typen av olyckor med gasfordon är väldigt ovanliga, så är det ju extra viktigt att man tar tillvara på erfarenheter ifrån dem. Mm. Det är ju det sättet vi kan lära oss inför framtida händelser, och det är det sättet som vi har haft nytta av när vi har tagit fram den här vägledningen till exempel då. Mm. Att vi har kunnat dra nytta av erfarenheter från tidigare händelser. Så att vår uppmaning är ju att göra en ordentlig undersökning av fordonen, av hur räddningsinsatserna har genomförts, och dokumentera i händelserapport och kanske i en särskild olycksutredningsrapport också. Då. Och sprid erfarenheterna vidare till andra räddningstjänster. Mm. Och andra berörda, det kan vara fordonstillverkare, fordonsägare och väghållare etc. Då. Och återföra det här till förberedelser för räddningsinsats, nästa räddningsinsats. Precis. Med gasfordon. Så att man har den kunskap som behövs om systemen och har en utbildning och övning hos personalen som passar för den hotbild som finns. Stämmer. Mm.